Tille. Fem, fyra, tre, två, ett. Start! Vänster fyra plus över krön 30, vänster 3 minus 50. Vänster 2 öppnar sen, vänster 2 öppnar till höger 4 minus halvlång 60. Höger 4 minus halvlång 60. Höger 3 minus till vänster 3. Höger 3 minus till vänster 3, 40. 40. Höger 4 minus 40. Par varning, höger 2 minus hinder inne. Höger 2 minus hinder inne. Till krön i vänster 4 plus. Till höger 4, 30. Vänster 2 till höger 5 över krön, 40. Vänster 4 plus till höger 5 minus till vänster 4 halvlång nyp något över krön 80. Höger 2 plus till krön 200. Höger 2 plus till krön 200. Vänster 4 nyp 3 över krön. Vänster 4 nyp 3 över krön. Vänster 4 nyp 3 över krön 60. Pass på, höger 3 minus halvlång över långt krön öppnar, 80. Vänster 3, 80. Vänster 3, 40. Höger 4 till vänster 4. Över litet krön 50, pass på vänster 3 till höger 1 minus i vägskäl. Till höger 1 minus i vägskäl, 50. Så ja. Höger 2 plus halvlång, 50. Vänster 3, 80. Vänster 3 minus 80. Höger 3 halvlång sten inner. Höger 3 lång sten inner, 60. Vänster 3 över krön, ner 60. Pass på osynlig vänster 2 minus. Ner 60, osynlig vänster 2 minus 60. Vänster 3 plus 80. Höger 3 minus 40, vänster 2 plus. Höger 3 minus 40, vänster 2 plus 50. Höger 5 plus över litet krön till vänster 5. 60, höger 2. 60, höger 2. 50, höger 3 öppnar. Höger 3 öppnar, 60. Varning, vänster 2 minus hinder inner öppnar. Till höger 2. Till höger 2. 80. Varning, höger 2 lång hinder inner. Höger 2 lång hinder inne, 50. Höger 2 halvlång hinder inne, 50. 50, vänster 3 halvlång över krön till höger 4 minus över litet krön, 30. Vänster 4 minus över litet krön, 40. Höger 5 plus över litet krön till vänster 3, 50. Höger 3 plus 60. Pass på vänster 3, nyper 2 stolpytter, 80. Vänster 4 plus 60. Ja. Vänster 4 plus över krön, pass på ner till höger 2 nyp minus. Ner till höger 2 nyp minus 40. Vänster 2 sen. Snyggt, vänster 2, 50. Vänster 3 minus över krön, sten ytter 60. Krön till höger 2 minus. Ja. 30, vänster 2. Vänster 2 öppnar till krön 30, vänster 2 minus över lyft. Vid vägskäl håll innan. Vänster 2 minus över lyft håll innan. Till vänster 5, 50, vänster 4 minus över litet krön 40. Höger 3 plus över krön nyper något 80. Höger 5, 30, vänster 3 minus 40. Vänster 3 minus 40. Pass på höger 2 plus halvlång öppnar. Till krön i vänster 2 smalt. Krön till vänster 2 smalt. Smalt här. Till höger 2 öppna över krön 40. Till vänster 3 plus över krön 100. Vänster 3 plus över krön 100. Krön till höger 3 minus öppna över krön i vänster 3 plus nyp minus. Till vänster 3 plus nyp minus. Till höger 2 plus mål. Till vänster 2. Fan, det gick ju bra ju. Det har gått. Nu har vi klart av att det är en runda, nu ska vi... Tjena, tjena. Ja, det går faktiskt bra.